Uppgift nummer 4. Undersök med prövning om x är lika med 4. Jag skriver titta x är lika med 4. Här är en lösning till ekvationen 4x. Addera med 2 är lika med 20. Subtraher med x. Om x är lösningen, det ska vara det vänster ledet, alltså den här ledet, skulle vara lika med det höger ledet, den här ledet. Så vi ska titta på det. Så om jag skriver om 4 multiplicerar med x är därmed 2, skulle lika med 20 subtraher med x. X är 4, så har vi 4 multiplicerar med 4 är därmed 2. Är lika med 20 subtraher med 4. Då har vi 16 addera med 2 är lika med 16. 18 är inte lika med 16. Svaret är nej. X är lika med 4 eller 4 är inte lösningen för den här ekvationen.